God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag och jag ska iväg till frisören nu för att jag måste fixa mitt hår. Jag har ju då mikroringar sedan ungefär typ ett halvår tillbaka. Och de måste vi flytta upp plus att vi ska färga mitt hår också. Så jag är jättetaggad på det verkligen. Men jag ska dra mig mot bussen nu. Sen efter det så ska vi åka till Erikslund. Jag ska möta upp min kompis Molly och så tar vi bussen dit. Och det är alltså ett stort shoppingcenter. Och där inne finns det en butik som heter Synsam som jag ska göra ett samarbete med. Så dit ska jag och välja ut ett par glasögon också. Så det är planerna och sen så kanske jag eventuellt ska på ett event ikväll. Så jag tänker helt enkelt att ni får följa med på den här dagen. Men nu måste vi dra så att det inte kommer för sent. Jag tänkte bara visa min outfit lite snabbt innan vi drar. Och jag har en topp som kommer från Gina Tricot. Kjol Gina Tricot och bälte Gina Tricot. Så jag har en outfit som är helt från Gina. Sen så har jag bara ett par vanliga Adidas Superstar sneakers. Och sen så ska jag bara ha en svart väska. Och jag har ju då håret i en bulle nu för att jag typ kan inte göra någonting med det nu. Men vi ska ändå liksom färger och sådär så det får se lite roligare ut senare tänker jag. Nu har vi kommit ut till Synsam och står och ska kika på några bågar. Jag ska få ett par solglasögon och ett par vanliga bågar. Bara nu över dagen så vi ska ut och fota det sen. Men jag har ingen aning om vad det är för jag hittar knappt det märket. För det är speciella märken man ska ha och jag har träffat upp Molly. Hej hej. Så vi får se helt enkelt vad det blir. Men jag tror jag måste fråga om hjälp för att jag har ingen koll på vad jag ska ha. Det är de här glasögonen jag får välja mellan. Men jag tror att det blir de där rosa. Och sen får jag välja vilka solglasögon jag vill i butiken. Så då kommer jag att välja några därifrån tror jag. Så nu hade jag tänkt att jag skulle börja prova dem. Andra såg ju så killiga. Det var hojta till sen. Ja. Var de coola? Ja. Ska jag köpa dem här? Ja. De tar bort det här. De här blir det. Ja. Då har vi dem. Det här blir de första att fota. Jag gillade att de var så här rosa men det var ändå typ så här gult och orange i dem typ. Det var snyggt. Tack. Det lät så. Så du tänkte den här. De här var ju skitsnygga. Jag tror det blir Gucci på de andra faktiskt. De där var asfina. Var de här bättre? Mm. Jag gillar att det var guld. Men då, shit, ofta det gick på 2 minuter. Tänker jag. Men det är bra. Det här blir de andra. Så nu ska vi ta de här och sen så ska vi ta en bild. Jag köpte bara morsa present till min mamma och valde ett av de där armarna som ligger där uppe. Nice. Nu har jag kommit hem igen. Men jag tänkte bara berätta lite snabbt för att jag glömde vlogga lite där så det blev lite hoppigt. Men när jag kom till frisören så kom det ut en annan frisör och sa att hon mådde jättedåligt. Så jag fick åka hem istället. Då åkte jag hem och fixade håret lite snabbt. Sen så åkte jag ner till stan och sen tog Molly och jag oss till Erikslund. Vi fotade lite där för de här synsamglasögonen. Och sen så shoppade vi lite morsdagspresenter och lite sådär. Men nu har jag kommit hem. Jag har precis börjat laga lite mat som står i köket nu. Men jag tänkte visa er att här har vi massa flyttkartonger. För att jag flyttar nämligen nu om 4 dagar. Och jag har inte packat ner någonting i lägenheten. Så medan jag håller på med maten så tänker jag att jag ska packa i lite grejer i flyttkartonger redan nu. Så jag får sätta er på en timelapse helt enkelt. Så jag tog mig ner i ordning för att tiden bara flög iväg och sen så fick jag lite stress in på tåget så att det blev lite hoppigt men nu är jag i alla fall på väg till Stockholm och jag ska träffa Jennifer som också är en influencer. Vi ska träffas i Kungsträdgården, sen ska vi gå och käka och sen så ska vi på det här eventet då. Jag tänkte berätta lite för er vad det är för event och det är ett event som Mockberg håller i och det är alltså ett klockföretag som jag har samarbetat med tidigare.
Så då kommer det vara lite mingel och sådär. Så hålls eventet på Mr. French. Och sen kommer det vara efterfest på Café Opera. Men vi har inte riktigt bestämt oss än om vi ska dit. Vi får se. Så dit ska vi i alla fall till Mr. French. Och där är det liksom lite mingel. Man får klockor och lite sånt där. Så det blir jättespännande att se. För jag har inte varit på något event på ett bra tag nu. Plus att jag vet ganska många influencers som ska till det här eventet. Så det tycker jag ska bli skitroligt faktiskt. Men nu på tåget så har jag suttit och redigerat alla Insta-stories. Och alla, vad heter det? De bilderna som ska på inlägget som jag fotoredat tillsammans med Synsam. För jag utkast på det nu senast imorgon. Så jag hoppas verkligen att det blir godkänt. För att det var ganska svårt. Jag lånade ju bara grejerna över dagen. Men jag tror att det kommer bli skitbra. Sen så var jag även för några dagar sedan som ni säkert har sett. Och fotade tillsammans med min fotograf på ett hotell. Så de bilderna har jag suttit också och redigerat igenom lite snabbt. Bara för att jag har fått fint fin nu. Jag tyckte verkligen om de bilderna super mycket. Det var jätteroligt. Men vi har inte riktigt bestämt än vart vi ska käka. Det återstår att se helt enkelt. Men nu är ni lite uppdaterade. Jag ska bli bättre på att uppdatera er under vloggen. Dagen idag har bara varit lite... det har varit mycket att göra. Jag har inte haft så mycket tid till saker och sådär. Men jag ska bli bättre på det. Så nu är vi snart i Stockholm och ska gå på eventet då. Så vi ses när jag träffat Jennifer. Nu har jag mött upp Jennifer och vi sitter nu på en restaurang som är precis bredvid Kungsträdgården. Det tog lite tid för mig för att jag gick upp på fel ände av tunnelbanan. Så att det tog lite tid men nu är jag egentligen här. Och jag har suttit precis och beställt till oss. För att Jennifer hade spilt handsprit i hela sin väska så hon är inne på toan och fixar det. Men vi sitter i alla fall på en italiensk restaurang och har precis beställt och tagit in ett varsitt glas vin. Så vi kommer att sitta här nu innan vi går till eventet. Vi gick precis från restaurangen och beställde en Uber som var här. Men sen gick vi in och betalade och nu så ska vi bara hitta den igen. Så vi har ingen aning om vart den är. Ja, den är borta. Men hur lång tid tog det att åka dit? Typ 2-3 minuter tror jag. Det var inte alls långt. Jag trodde du skulle säga 2-3 timmar. Det är kört, vi kommer inte dit. Det står att han ska vara här nu. Ja, där! Eller inte. Alltså, vad var det? BJR. Nej, det är fel. Där! Jag gillar att du bara stod och bara... Nej, nej. Ja, vi är ganska lost. Vi hörs när vi har kommit till eventet. Det är länge. Och jag åkte faktiskt bil hem tillsammans med Linnea och hennes kompis. Så det var verkligen jätteskönt. Men nu så hade jag väl typ bara tänkt att gå och lägga mig. Så jag tänker att jag avslutar dagens vlogg här. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Så ses vi helt enkelt i nästa. Puss och kram.